Jag ska tacka organisatörerna för inbjudan och ska försöka gå igenom lite av vad jag ser som möjliga framtida behandlingar. Och då är det av de mer så att säga, avancerade nya behandlingarna, alltså protein eller tillväxtfaktorer, genterapi och cellterapi i första hand. Och det första man kan fråga sig, varför behöver vi ha det här? Vi har ju trots allt förhållandevis goda behandlingsmöjligheter för Parkinsons sjukdom numera. Och jag brukar säga att vi har väldigt goda behandlingar som ska hålla uppe en 10-15 år och ge mycket god symptomlindring för de allra, allra flesta. Det mesta av detta handlar om ersätta dopamin. Och det är ju så att Parkinsons sjukdom beror på att dopaminnervcellerna i hjärnan drabbas av en degenerativ sjukdomsprocess som gör att vi tappar dopaminproduktion, lagring och så småningom också nervcellerna. Och riktigt hur snabbt det här går när symptomen kommer, det kan man diskutera. Vi har inte exakta siffror på detta. Skolboksinformationen som många av er har sett och läst, tror jag att Parkinsons sjukdom uppstår när 70-80% av nervcellerna är döda. Det är för mig i alla fall en gammal uppgift. Och det är snarare så att det är när dopaminhalten är nere under 50% i ett visst område som de första symptomen kommer. Om det betyder att nervcellerna är borta, det är just nu inte alldeles glasklart. Och vi som arbetar med till exempel tillväxtfaktorer, att tillföra dem, är ju ganska övertygade om att här finns så att säga nervtrådar som, och nervceller som mår dåligt och inte orkar att producera dopamin. Men om man då kan hjälpa dem att komma över detta och så att säga få mer kraft och undvika så att säga de här skadliga sjukdomsprocesserna på olika sätt eller negativa kompensationerna, så finns här möjlighet att regenerera och återskapa och återfå dopaminsystemet. Och det är en del av de här tankarna bakom hur, var och hur symptomen uppstår, som egentligen mycket av återskapande, regenerativa behandlingarna handlar om. Det här är så att säga huvudsyftet då, att de här nya behandlingarna, det handlar delvis om en ny biologisk princip att försöka reparera och regenerera det som finns kvar. Så det finns ett intresse i sig. En del av detta behöver man också då ha någon form av sjukdomsprocessbehandling så att man kan stoppa sjukdomsprocessen. Alternativt överbrygga och kompensera detta om vi inte kommer åt själva sjukdomsprocessen. Om vi säger att vi har behandlingar som kan ge betydande symptomlindring en 10-15 år, så är det till exempel för en patient som får Parkinsons sjukdom i 70-årsåldern, som är bland det vanligaste, och en man eller en kvinna som får Parkinsons sjukdom i 70-årsåldern har en 10-15 års förväntad fortsatt överlevnad. Och då behövs det egentligen inte några andra mer avancerade behandlingar än det vi har. Får man Parkinsons sjukdom i 30-40 års ålder, då är så att säga framtidsperspektivet annorlunda. Det blir kompromissande av levnadsomständigheter och behandlingseffekten är inte okomplicerad efter en 10-15-20 år. Och är man 30 år, så har man storleksordningen 50 års fortsatt överlevnad med Parkinsons sjukdom. Och där har vi inte
bra behandlingar som håller den tiden. Och där kan man hoppas på att sjukdomsmodifierande och eller regenerativa eller reparativa metoder är det som kan ta det här vidare. Ungefär 10% av alla patienter får Parkinsons sjukdom från 40 år. Och räknar man i Europa så är det ungefär 6000 patienter per år. Så att det är en förhållandevis stor grupp och tillräckligt välmotiverande att försöka hitta nya sådana här behandlingar. Så det är huvudsyftet, så att säga, med de strategier som vi använder oss av. Och det är inte för alla Parkinson-patienter. Här finns, så att säga, mycket att göra med nuvarande behandlingar. Det är en konst att medicinera så att man får rätt behandling, undvika biverkningar så gott det går. Och sen så får man hitta en balans. Och ibland komplettera med den så att säga, nu etablerade så att säga, kompletterande behandlingar med djupelektrodstimulering eller pumpbehandling med apomorfin eller duodopa av olika slag. Men även för en annan grupp här så är det fortfarande ett stort behov av att hitta mycket långvariga behandlingseffekter. Och det är det som vi egentligen sysslar med här. Och om man ska försöka titta fram eller ge en liten översikt av det här så är det proteinterapi eller tillväxtfaktor på olika sätt. Genterapi som kan vara så att man ersätter maskineriet för att bilda dopamin eller tillför till exempel en tillväxtfaktor. Så att här finns lite överbryggande delar i genterapi och proteinterapi. Och sen då olika former av reparativa med cellbaserade behandlingar. Jag ska försöka ta lite översikt kring det här. När det gäller tillväxtfaktorer så finns det, det här är i princip gödningsämnen. Viktiga överlevnadsfaktorer för nervceller. Den allra första som upptäcktes heter nerve growth factor. Den fungerar ute i perifera nervsystemet. Så om man skär av en nervtråd, till exempel i fingret, och nerven läker ihop, så bildas det ute i stumpen här nervtillväxtfaktorer av stödjecellerna kring nervtråden som gör att de växer ut igen. Och det här upptäcktes för ett ganska stort antal år sedan och det var den första nervtillväxtfaktorn. Det har sedermera upptäckts flera och några av dem är mycket intressanta ur dopaminnervcellsystemet. Och det finns en 3-4 stycken som har, som vi tror, stor betydelse. Dels för att hålla en nervcell i skick, så att säga, frisk. Men möjligen finns det också med att en skadad eller en nervcell som är drabbad av en sjukdomsprocess att överleva bättre med tillförsel. Det är så teorin eller teorierna utgår från. Och de här bildas normalt i hjärnan. Det har gjorts försök att stimulera tillväxtfaktorbildningen med läkemedel. Det har gjorts ett par försök. Ingen har varit riktigt övertygande. Och då har man använt just vanliga läkemedel, alltså, som man tar i form av tabletter. Och förhoppningsvis få bildning av tillväxtfaktorerna i hjärnan. Det finns som sagt var inte tillgängligt. De mesta har handlat om att tillföra tillväxtfaktorer, renframställda då äggviteämnen eller proteiner. Och där är då ett allmänt problem att sådana här behandlingar med äggviteämnen eller proteiner, det ska ta sig in i hjärnan. Om man sväljer ett äggviteämne så bryts det ner i magsäcken och bryts ner av enzymer från bukspottkörteln.
och blir fria aminosyror. Och det känner ni alla till som har Parkinsons sjukdom, att äter man äggviteämnen så blir det aminosyror. Och L-dopa, som är den effektiva antiparkinsonmedicinen som ombildas till dopamin, är också en aminosyra som gör att det inte tas upp lika mycket L-dopa om man har ätit väldigt mycket protein. Så att ge tillväxtfaktor i form av ett piller är i princip omöjligt. Man kan injicera det, men då ska det också så att säga, komma in i hjärnan. Man kan ge det som insulin, spruta i princip. Insulin är just en form, faktiskt en av tillväxtfaktor eller ett hormon, som är ett äggviteämne. Det tar sig inte in i hjärnan, och skulle man ge en tillväxtfaktor som en insulinspruta så når det inte in i hjärnan, i alla fall alldeles rakt upp och ner. Och det beror på att hjärnan är isolerad från resten av kroppen. Dels av hjärnhinnorna, men också av det vi kallar blod-hjärnbarriären. Och blod-hjärnbarriären är egentligen blodkärlens. Det är en ganska så komplicerad komponent. Här finns åtminstone 25 olika steg i som bygger upp det vi kallar blod-hjärnbarriären. Och syftet med blod-hjärnbarriären är att, så att säga, reglera vad det är som kommer in i hjärnan och vad som kommer ut. Och ni kanske känner till att hjärnan bara kan använda sig av socker för att få sin energi, och det finns nästan inga energilager inne i hjärnan. Det är därför vi pratar om lågt blodsocker och att man blir konstig i huvudet när blodsockret går ner för lågt. Man kan, och blir det alldeles för lågt så svimmar man, eller tappar medvetandet rättare sagt. Och det är blod-hjärnbarriären som så att säga, förhindrar och egentligen bara släpper igenom blodsocker in i hjärnan och annat som kan ge energi, fett och liknande. Andra kolhydrater tar sig inte in i hjärnan genom den här så kallade barriären. Och nästan alla läkemedel som vi tar regleras. Vissa tar sig in i hjärnan, vissa gör det inte. Och det finns speciella små mikroskopiska pumpar som pumpar in vissa läkemedel och aktivt pumpar ut andra. Och det här är någonting som man måste känna till. Och det är också så när man så att säga, konstruerar läkemedel som man måste undersöka och ta reda på. Och när det gäller just tillväxtfaktorer som ges i blodet till exempel, så kan man säga att äggviteämnen är ytterligt svåra att få in i hjärnan genom blodet över blod-hjärnbarriären. Det är inte noll, men man får oftast ge 2 till kanske 1000 gånger mer i blodet jämfört. Och alltså 1 på 200 till 1 på 1000 av en dos som man ger i blodet kommer in i hjärnan. Och då är det ofta så att för att det här ska säga, vara möjligt att ge, att inte ge en massa biverkningar ute i kroppen, så får man injicera detta eller få in det i hjärnan direkt genom en injektion i hjärnan eller en pumpbehandling eller någon annan form av till exempel gen- eller cellterapi. Och det här är en av problemen, så att säga. Ibland också en fördel. Så att ge en fokal behandling, en punktbehandling, gör också att man kan få väldigt mycket mindre biverkningar om det är en riktigt rätt behandling. Till exempel att ersätta de dopaminnervcellerna som har dött eller inte fungerar och ersätta dem med nya genom en transplantation då, och det fungerar och tar över systemet, så har man löst i princip problemet, därför att då har man ersatt hela systemet. Det finns lite olika sådana här tillväxtfaktorer. Jag kommer tillbaka till en om ett litet tag som heter GDNF. Som egentligen
beskrivs först. Men jag väljer att ta den här för att det här är det ett exempel på just att tillföra en tillväxtfaktor. PDGF, som står för platelet-derived growth factor, och det är alltså en tillväxtfaktor som upptäcktes i blodplättarna, platelets, som har en rad olika egenskaper och funktioner i kroppen. Det har med reparation att göra, med sårläkning. Det är ju så om man skadar för sig så drar blodkärlen ihop sig. Det bildas en liten plugg av just blodplättar och blodet levrar sig. De här pluggen av trombocyter eller blodplättarna bildar bland annat PDGF som sätter igång en reparationsprocess ute i vävnaden bland bindväv och liknande. Och hela den så att säga, proceduren att starta reparationsprogrammet, det styrs bland annat av sådana här tillväxtfaktorer. Och det har börjat tillämpas, så PDGF är registrerat som ett läkemedel för just sårläkning, svårbehandlade kroniska bensår till exempel. Ibland som komplikation av sockersjuka, men också en del andra tillstånd. Det visar sig att PDGF har en funktion för dopaminnervceller också. Och det här har studerats på i cellkulturer på olika sätt. Där det har visat sig att PDGF har effekter som är viktiga för att en dopaminnervcell ska fungera. Och det är egentligen en del arbeten som har gjorts här i Lund, men också Uppsala och Göteborg, som just fokuserat på PDGF och har en allmän överlevnadsfunktion. Däremot så är det inte riktigt den tillämpningen som vi har varit inblandade i och som egentligen del av den här NRT-studien som pågår. Utan där är det att få effekter på stödjeceller till dopaminnervcellerna. Och det här är en upptäckt som Jonas Bresén och medarbetare i Stockholm på Karolinska gjorde. Och det har sedermera blivit då en forskningslinje som i första hand har drivits via ett företag, ett forskningsföretag som Jonas Bresén och Ann-Marie Jansson Lang startade, Neuronova, och som Anders Hägerstrand har varit ansvarig för i flera år. Här handlar det då om att tillföra tillväxtfaktorn in i hjärnan. Och då så har det så att säga, gjorts ett utveckling av tillväxtfaktorn att det ska hålla sig stabilt så att man kan injicera det under en period i hjärnan via en läkemedelspump som är inopererad och en slang, en kateter som går under huden. Och det injiceras då i hjärnvätskan, hålrummen. Och det här är då baserat just då på djurförsök där man har framkallat dopaminbrist på lite olika sätt. Det är både musrotta och apa, och det finns lite olika modeller som så att säga, visar dopaminbrist och symptom på dopaminbrist. Och när man då har tillfört PDGF i med olika former av så att säga, kronisk behandling med läkemedelspump så har man kunnat visa att detta eller förbättrar dopaminsystemet och förstärker så att säga, dopamineffekterna. Och det här är en indirekt effekt så att det är stödjeceller som nybildas och som förstärker de kvarvarande dopaminnervcellerna. Så slår man ut celldelning genom att ge cellgiftbehandling så fungerar inte PDGF-behandlingen.
Så att det är inte en direkt effekt på dopaminnervcellerna, utan det är en indirekt effekt. Och det är någon form av stamcellsliknande stödjestruktur, om jag uttrycker mig korrekt. Det här är en ganska kort behandling. 2 veckors behandling, men har visat att det kommer efter ett tag och består i då djurmodellerna under en ganska lång period, flera månader. Och om det är tillräckligt för att säga en klinisk effekt, det kan man alltid diskutera. Men observationerna har varit så tydliga i djurförsöken att detta har motiverat en klinisk studie, en fas 1-studie, för att se och söka bevisa om detta har en klinisk relevans överhuvudtaget. Och det är det här som vi kallar translationell översättning från observationer i laboratoriet till en möjlig klinisk behandling för Parkinsons sjukdom. Och det här är ett väldigt bra exempel på så att säga, den allmänna problematiken här, hur man ska hantera detta. En tillväxtfaktortillförsel som kan stärka dopamin, sjuka dopaminnervceller är, tror jag, väldigt tilltalande rent intellektuellt. Det är, om vi inte kan komma åt sjukdomsprocessen, så kan vi åtminstone försöka hjälpa cellerna som mår dåligt på ett annat sätt. Vi kan ge behandling för att ta bort symptomen, och det kan man fortsätta med det här. Så har man så att säga, dopaminbrist, så ger vi läkemedel som ersätter dopamin så gott det går. Men det är så att säga, cellstrukturerna som är ändå viktiga. Så ju fler celler vi har kvar, desto bättre fungerar medicinerna och desto bättre fungerar grundsystemet. Så det är inte svårt att, så att säga, måla upp eller rita upp en motivering till varför detta är intressant att pröva. Och då kommer fasen här. När ska man börja göra detta och pröva på patienter? Man måste, och det här är då en dialog med myndigheterna. Som när det gäller den här typen av nya behandlingar, så finns det inte ett enkelt regelverk så att säga, att ja, du måste göra 572 stycken djurförsök som ska visa sig och så många effekt och förbättringar på det och det sättet. Utan det här måste man så att säga, diskutera. Hur visar jag att det här fungerar och är det så att säga, lämpligt? Och det här är en väldigt stor insats som nu för tiden måste ske via forskningsföretag. Och där har då företaget Neuronova lagt ner en mycket, mycket stor del i detta. När det finns förutsättningar för att ta det här vidare, då kommer vi inom akademin eller akademiska sjukvården, alltså universitetsklinikerna, in som en diskussionspartner. Och i konkret så har det kommit en förfrågan, mycket öppen sådan, förutsättningslös. Finns det förutsättningar att göra en klinisk studie med den här nya behandlingsprincipen? Och det här får man sitta ner och fundera, diskutera. Och vi som så att säga, sysslar med det, vi har fått frågan här, Per Svensson och jag och en del andra. Vi måste på något sätt bli övertygade om att detta är en medanvärt. Är detta någonting som verkligen kan leda vidare? Och är det en så att säga, ny princip som är så att säga, tillräckligt viktig för att ta vidare? Och är det också sannolikt att detta kan göras på ett någorlunda rimligt sätt? För det är trots allt jag som enskild ansvarig läkare för en patient som ska kunna se in i ögonen på en patient och säga att det här är en rimlig möjlighet och det är en rimlig risk att det här ska inte ställa till med någonting, men en rimlig möjlighet, så den här risk-nytta-balansen, det kan man inte hänföra till en etisk kommitté eller myndigheterna,
i sista steget så är det så att säga ansvarig läkaren som måste så att säga kunna vara övertygad om detta. Och det handlar väldigt mycket om så att säga förtroende mellan patient och läkare här. Det har gjorts då en sån här fas 1-studie. Och några av er tycker jag har med oss sett. Det var 6 patienter här i Lund och 6 patienter på Karolinska. Som har då fått en sån här medicinpump inopererad. Sitter nere vid lite olyckligt byxlinningen eller kjollinningen. Den kommer alltid antingen ovanför eller nedanför. Och sen är det en tunn slang som går upp till hjärnan och in i hjärnans hålrum. Och den här första studien här då har varit definierad i själva protokollet 85 dagars pumpning, varav 2 veckor med PDGF. Och då har det också varit en placebo i detta, så att en tredjedel av patienterna har bara fått sån här artificiell hjärnvätska inpumpad och inte aktiv substans. Och vi har haft lite olika doser, och det är så här man designar en fas 1-studie. Så olika doser, och man lottas till aktiv behandling i olika doser eller placebo. Och man kan också i såna här kan man välja hur många, eller man kan räkna ut statistiskt om det är hälften som ska ha placebo eller en tredjedel eller liknande. Och i det här fallet så var det just en tredjedel. Och huvudsyftet med detta är att påvisa om här finns några negativa effekter. Och det kan man säga, den första omgången här har varit förhållandevis okomplicerad. Det har förstås inneburit en operation med risk för infektioner, och det har varit ett par sådana, och den här pumpen har flyttat på sig lite fram och tillbaka. Men själva substansen när den har kommit in i hjärnan har inte gett upphov till några allvarligare symptom som vi kan koppla till detta. Där finns också en sån här fas 1-studie handlar i första hand om säkerhet, men inte nödvändigtvis symptomlindring. Om man kan säga så att en behandling och en på 3 månaders tid, så är det väldigt svårt att säga överhuvudtaget om det påverkar några symptom. Det är alldeles för kort tid egentligen. Men däremot så har varit möjligt att visa med en sån här spårämnesteknik, PET-kamera, att de patienter som har fått högsta dosen av behandlingen och närmast det område där katetern har suttit, så finns här då efter ett antal månaders uppföljning mer dopaminnervändar eller mer dopaminproduktion. Vilket är mycket lovande, det har man också sett då i djurförsök. Och att detta har visserligen tagit väldigt lång tid att påvisa och olika procedurer med uppföljningar, men nu så finns här underlag att gå vidare från den här fas 1-studien till en lite större grupp. Och det är just nu diskussioner och planeringar, och den här NRT-EU-projektet syftar till att göra just en fas 2-studie. Det är också ett litet nytt fenomen. Utvecklingen av såna här behandlingar, att det ska ske helt och hållet inom läkemedelstillverkning eller läkemedelsindustrin, är mycket svårt att se att det här ska kunna fungera. Här finns fortfarande så pass mycket ny kunskap som behöver genereras forskningsmässigt, så att i EU:s forskningsprogram så har det varit ett par sådana här nya behandlingsmetoder som finansieras delvis genom då allmänna forskningsmedel. Så NRT är en finansierar delvis en klinisk fas 2-studie. Här finns också en betydande finansiering som behöver gå via läkemedelsföretaget. Men det är så att säga en akademisk del i detta att utveckla den här tekniken ytterligare. Och
den här fas 1-studien är väldigt viktig i det här sammanhanget, att här finns någon form av biologisk biomarkör som tyder på att detta är intressant att ta vidare. När det blir aktuellt för att gå vidare med fas 2-studien, det är fortfarande lite oklart, men det är åtminstone på kartan i alla fall. Så här var ett exempel på tillväxtfaktorbehandling. Jag ska ta lite vidare om genterapi. Och där kan man säga så, genterapi är mer en metod än en riktad behandling. Genterapin innebär att man överför någon form av ersättningsgen eller en konstgjord gen som bildar någonting som vi är intresserade av och som vi tror kan påverka till exempel Parkinsons sjukdomsförlopp eller symptom. Så själva genterapin innebär att man för in en gen i till exempel hjärnan i ett område som är drabbat av Parkinsons sjukdom. Och det är i princip där dopamin frisätts i de allra flesta fall i dopetamen och caudatus. När det sen då gäller vad det är man sätter in så är det då det som ger så att säga, den aktiva behandlingen. Så det finns genterapi som syftar till att tillföra en tillväxtfaktor. Och det har gjorts en sådan som heter GDNF som jag kommer till strax. Man kan också sätta in gener för att bilda dopamin. Och det vet vi om vad som krävs för att det ska bildas dopamin från aminosyran tyrosin. Det är 3 enzymer som ska till för att det här ska fungera och det finns ett par hjälpfaktorer. Och då de celler som har de här faktorerna och har tyrosin tillgängligt kommer att bilda dopamin. Och det kan man då så att säga, få även i tillstånd där dopaminet är helt borta. Nervcellerna som skickar ut sina nervtrådar och där dopaminet så att säga, bildas ute i nervtrådarna och frisätts. När de är borta på grund av sjukdomen så kan man få nervceller eller andra celler på plats att bilda dopamin. Det har gjorts ett par sådana kliniska studier, framförallt i Frankrike. Där jag tror det är 30 patienter som har erhållit genterapi för just 3 faktorer som då ska bilda dopamin lokalt. Och det är nu ungefär 3 år sedan det skedde och de första riktigt vetenskapliga uppföljningarna har gjorts. Och här finns en klar antiparkinson-effekt. Man har visat att det kan bildas dopamin på plats och att det här kan ge en betydande symptomlindring. Men det är fortfarande en experimentbehandling och absolut inte klart att gå vidare. Och de här, så att säga, behandlingarna kan ha lite olika syften. Tillväxtfaktor tillförsel så kan man så att säga, försöka stärka sjukdomsprocessen. Möjligen är det så att vi har bildning av skadliga ämnen. Då det finns experiment men det är inte på patienter att försöka påverka sjukdomsprocessen. Eller att man försöker då bilda till exempel dopamin. Och det är då lite olika forskningslinjer. Det finns ytterligare en genbehandling i ett område där man försöker blockera de negativa effekterna. Så man i princip med genterapi härmar DBS-effekten. Man sätter in i subtalamus en gen som bildar ett speciellt ämne som sen så stänger av den. Och då kan man få en jämn reglering och tjuvkoppla systemet ur Parkinsons sammanhang. Det som är gemensamt här det är att generna måste in på vissa ställen i hjärnan. Och då blir det neurokirurgiska injektioner. Och jag vet att ni har kanske läst Parkinson-journalen och sett att det har skrivits en injektion och Parkinson är borta eller något liknande för något år sedan. Thomas Björklunds avhandling som handlade just om genterapi med att försöka ersätta dopaminet.
det handlar om en injektion av genvektor eller gener som börjar bilda dopamin. Det som kanske kom lite fel i det här sammanhanget var att det var just gjort på råtta. Och en ganska lång väg in i kliniken när det här presenterades. Men det är lite på gång. Så jag tror faktiskt att jag har tagit det här. Vi hoppar över till den. Även om det har tillämpats i två sammanhang med egentligen tre sammanhang här med genterapi på vid Parkinson, så är det inte en etablerad behandling. Här kvarstår mycket. Och man kan säga så att den sista punkten här, säkerhetsfrågor angående genterapi, det är egentligen den springande punkten. Man tillför gener via olika former av genbärare, och det som fungerar i praktiken på patienter är så kallade virusbärare. Det är olika former av virus som man i laboratoriet kan inaktivera och ta bort effekter så att de inte kan formera sig. Men eller viruspartiklar har egenskaper att de kan fästa till nervceller eller andra celler. Och det kan vara helt cellspecifikt. Så det finns virus som bara går på en enda typ av de 100 olika typer av nervceller som finns. Och man kan så att säga målstyra genbehandlingen till vissa celler, vissa celltyper. Det handlar väldigt mycket om effektivitet och också att få upp mängden, och framförallt så är det så svårt att säga hur länge en sådan här genbehandling håller. Därför att vi har i alla nervceller och alla celler överhuvudtaget i kroppen system som syftar till att stöta bort eller slå ut virusinfektioner. Det är bland annat alla former av interferoner som bildas i celler när vi drabbas av en virusinfektion på ett annat sätt. Så varje cell har ett maskineri att skydda sig mot virusinfektioner, och det är också det som så att säga, delvis motverkar då genterapi på olika sätt. Och här kan man på olika sätt mixa och trixa att komma över de här barriärerna på olika sätt för att få in en behandling. Och det här är ett par exempel som jag vill visa på. Vi har varit inblandade i två studier som visar på bland annat problematiken här. Så att, och här har det varit ytterligare en variant kan jag säga. Vi ville tillföra tillväxtfaktorer, GDNF, som är en av de här möjliga tillväxtfaktorerna, gödningsämnen för dopaminnervceller som då är sjuka. Visar sig att om man tillför det i cellkultur på olika sätt så klarar dopaminnervcellerna sig bättre. Och att ersätta eller tillföra då GDNF i området betamen, det gröna här, på olika sätt har varit syftet och målet. Ett sätt att få så att säga, genterapi, det är att göra konstgjorda celler och få dem att bilda GDNF. Det är så att säga en variant. Och då kan man föra in cellerna och få cellerna att bilda GDNF i området. Det där är en teknik som är möjlig. Problemet är att de här cellerna oftast är olika former av halva tumörer så att säga, så att man kapslar in dem på ett speciellt sätt i små plastkapslar. Och det var ett projekt som drevs med stöd från Michael J. Fox Foundation. Och syftade då var genmodifierade celler som bildar höga doser GDNF. Det var möjligt att visa på råttor och i några enstaka apor att det här fungerade. Problemet var att översätta detta till patienter, och jag och några andra här i kliniken har väntat på de här cellerna.
Det visade sig att när man då skulle föra in de här cellerna för att de skulle bilda tillräckligt mycket GDNF, så ska det vara humaniserade eller humanceller på olika sätt. Även om de är inkapslade så finns det säkerhetsaspekter på detta. Och man fick inte upp produktionen och tillräckligt mycket GDNF som skulle kunna bildas i detta. Det har gjorts ett par försök med NGF på Alzheimer-patienter, och ni kanske läste om detta för några år sedan i Stockholm. Och då var det precis samma princip. Man gjorde celler som bildade NGF och fick upp produktionen och kunde så att säga tillföra de här plastkapslarna med genbärarna som bildade NGF till en handfull patienter med Alzheimers sjukdom. Det har varit väldigt mycket problem i och kring framförallt bildningen av detta. Och det här är ett exempel på en försök som inte har kommit vidare, och jag tror att det här nu är skrotat. Kom till en fas 1-prövning i Alzheimer, har inte nått fas 1-prövningen på Parkinson nu, och så vitt jag vet så, som sagt, jag har inte sett några celler som är färdiga att implantera i alla fall. En annan sån här behandling var ett företag som fortfarande finns som heter Cerigene. Nurturin är en GDNF-variant. Det finns lite olika varianter, men den här är precis samma effekter som GDNF. Den har man då gjort en genbehandling på. Man har stoppat in det i något som kallas adenoassocierat virus, som är en förkylningsvirus i princip. Och den har då initierats på djurförsök med, och man har kunnat visa att det här har gett stora eller tillräckligt goda effekter för att gå vidare. Det gjordes en fas 1-studie där man visade kliniska effekter, men där var det alltså inte någon placebokontroll eller liknande. Och vi blev kontaktade här för några år sedan om vi var intresserade i en fas 2-studie. Och det sa vi efter att ha gått igenom en del av detaljer här, att det låter mycket intressant. Och det var under förutsättning från företagets sida att den pågående fas 2A-studien lite tidigare i utvecklingsfasen var så att säga, effektiv. Jag tror vi la ner ungefär 6 månader i förberedelsearbete. Gått igenom alla protokoll och med många medarbetare och sån här stödföretag som heter CRO, så har vi då fått tillstånd från etikkommitté, och det har prövats i olika nämnder och allt var det, hela proceduren. Och det är ett mycket omfattande arbete som är tidsödande. Och när allting egentligen var klart så publicerades resultaten från fas 2A som då var negativ. Där placebo-patienterna inte fick samma effekt i princip som de som hade fått behandlingen. Det är inte tvärstopp i utvecklingen här, det har gått vidare. Och framförallt så har man följt patient längre, då har det kommit en del skillnader. Men det är fortfarande så att detta är har inte kommit vidare i den här fas 2B eller fas 3-studien heller, så vitt jag vet. I alla fall så har vi, det har fortsatt en del uppföljningar i USA framförallt, men det här är ett exempel på där så att säga behandlingseffekterna inte har kommit. Och vådan, våndan med de här svåra behandlingarna. Här ser vi just, här är djurförsöken. Och här är kurvan här grönt och rött, så är det då placebogruppen och de som har fått den aktiva behandlingen. Och efter ett år så visade det alltså ingen skillnad. Och det var det som så att säga stoppade den vidare utvecklingen just i den här fasen i alla fall. Och sen får man se om detta kan tas vidare. Det har funnits i andra sammanhang när man har gett GDNF, så har det som en effekt uppstått att man har kunnat påvisa antikroppar mot GDNF.
Och antikroppar mot GDNF, det betyder alltså att kroppen har reagerat, känner igen det ämne som man har gett. Och då kan det betyda att effekten neutraliseras, att antikropparna binder upp det aktiva läkemedlet. Och det är en sån här risk eller negativ effekt av en behandling som kan uppstå. Man kan teoretiskt räkna ut att den kan uppstå, och då måste man kontrollera det, och det har man gjort, och i vissa fall så har man alltså då kunnat påvisa att det har uppstått sån här antikroppar. Då kan man säga så det värsta som, eller en effekt är att då att behandlingen inte är effektiv överhuvudtaget. Men man kan också diskutera här att om det bildas sån här antikroppar och nurturing eller GDNF eller någon annan tillväxtfaktor eller sån här biologisk faktor som man tillför, om den så att säga har en reell biologisk effekt normalt sett, där kroppen försöker rädda cellerna som är drabbade av Parkinsons sjukdom, så skulle den här behandlingen kunna blockera den naturliga läkningsprocessen som finns. Och då är det en potentiell negativ risk eller en negativ effekt som gör att man skulle kunna påskynda Parkinsons sjukdom. Och det här är någonting som man måste diskutera med patienterna. Det finns inget svar på den frågan. Vi kan säga att det är två av 20 eller någonting sådant som hade sån här antikroppar. Om det har någon som helst menings... Det går just nu inte att svara på. Man har följt patienterna och så vitt jag vet så har man inte kunnat påvisa att det har accelererat sjukdomen, men det är så pass få patienter. Och det här är en faktor i då diskussionen med patienter, att hur ska man kunna hantera en sån här risk? Vi kan måla ut scenariet här att tillväxtfaktor är någonting som vi tror kan hjälpa och stödja celler som är sjuka. Men det finns en liten risk att vi lockar fram ett negativ effekt utav detta som skulle kunna egentligen göra sjukdomen värre. Och det är den här risk-nytta-balansen. Den måste man ta vidare till etisk kommitté. Vi kan sätta siffror på det. Och man gör någon form av balansräkning på detta. Till syvende och sist, i sån här sammanhang, så är det egentligen bara patienten som själv kan avgöra om är jag beredd att ta den här risken. Problemet är om det här finns, så har vi nog mycket svårt att göra någonting åt det. Här är det som är Thomas Björklunds avhandlingsarbete. Och det är de genterapiförsök som vi håller på att diskutera här i Lund. Och det är tillföra två gener, två av de viktigaste generna, och vi tror att de här kan skräddarsys på ett speciellt sätt. Som gör då att man kan lokalt få vissa celler att bilda dopamin i en tillräcklig mängd som gör att man kan ersätta dopaminsystemet. Och målgruppen här är förhållandevis avancerade patienter, tror vi. Där dopaminförlusten är så pass uttalad och där så att säga läkemedelseffekterna är börjar svikta. Där det inte är en här. Och att det här maskineriet, om man tillför detta, kan vara en god hjälp på väg. Det har kommit så pass långt att vi har diskussioner med Läkemedelsverket om just fas 1-studien. Alla kontrollförsök i råttor och apor ser bra ut. Det ser inte ut att vara några skadliga effekter. Vi kan visa att nervceller börjar bilda dopamin i tillräckliga mängder i de här modellerna och att det inte är några skadliga effekter som uppstår utav detta. Och var och när detta kan bli en fas 1-prövning, det vågar jag inte riktigt säga. Men vi kommer att annonsera och meddela detta
jag hoppas och tror inom 1 eller 2 år. Och det är så pass nära. Vi ska ta det sista lite kort här. Det har ni hört många gånger om då cellterapi vid Parkinsons sjukdom. Det är ju någonting som här i Lund har egentligen varit ett av huvudforskningslinjerna. Och syftet är helt enkelt att försöka reparera hjärnan, att ersätta de förlorade dopaminnervcellerna med nya. Och det finns egentligen då 2 olika typer. Omogna nervceller från rester efter aborter som då implanteras. Och där är det ju så att vi har kunnat visa att cellerna överlever och kan återskapa nerv-till-nerv-kontakter och kompensera dopaminbristen mycket väl i ungefär 1/3 av patienterna. Och här är det poängen just att det bildas nya nerv-till-nerv-kontakter. Så det här är inte dopaminproduktion eller någonting liknande, utan det är nys skapande eller återskapande av nerv-till-nerv-kontakterna. Embryonala celler är problematiska helt enkelt att de är olika. De är skiftande tillgång och det är så att säga en kvalitetsfråga att få tillräckligt många celler som överlever. Och jag brukar säga här det är att som att transplantera superbubblor. De är väldigt sköra. Och för att det här ska kunna bli en behandling framöver så är det någon form av stamceller. Och där pågår väldigt mycket. Och samtidigt kan jag säga att det finns inte en stamcellpreparation som är tillgänglig att implantera på patienterna. Och ja, ni har sett detta mycket här, men man kan säga så att det finns exempel på patienter som har haft nytta av transplantaten nu upp till 20 år. Men det är ungefär 1/3 som har haft riktigt god nytta av dem. Och 2/3 hyfsat eller negativa effekter eller inga effekter alls. Och det här är så att säga den biologiska principen. Om detta ska bli en så att säga behandlingseffekt eller behandlingsmetod så behövs det dels stamceller men också ytterligare studier. Och det är då den här Trans-Euro-studien som Fanette är med i och en hel del andra som jag ser här. Det är också en studie, en akademisk studie som är fullt finansierad från EU:s forskningsprogram, Funderam-programmet. Och bara lite kort här, det går att då visa att dopaminnervceller som transplanteras överlever och ger funktionseffekter. Och det är de nedre bilderna här. Efter 3 år så är det en patient som har slutat vara i off och kunnat vara utan medicinering i 3 års tid och ändå förbättrats. Och sen har återigen börjat med en viss mängd medicinering, men symptomen är klart förbättrade då 10 år. Och efter 3-4 år så är dopaminproduktionen helt normaliserad i den delen av hjärnan som är transplanterad. Det är det där som står 18F-dopa-PET-kameran. Och de 2 bilderna längst ner till höger här är då långtidsuppföljningar på patienter då med just fluorodopa och kliniska symptom. Att här är patienter som har helt slutat med antiparkinsonmedicinering efter 3-4 års behandling och varit utan behandling nu i över 15 års tid, sjukdom, över 20 års tid med sjukdom och har alltså en normaliserad dopaminbildning i hjärnan och mycket lite av Parkinsons symptom. Och det är förstås de bästa exemplen på detta. Men i alla program som har sysslat med nervcellstransplantationer så är det ungefär 1/3 av patienterna som har haft de här effekterna. Det har också visat sig att när patienter har avlidit av olika anledningar så har man kunnat påvisa då att nervceller har överlevt. Och i en liten andel, 3-5% av cellerna som är transplanterade, och det är först efter 10-12 års sjukdom eller längre, eller efter transplantationen, som man kan påvisa att i de här cellerna har det bildats så kallade Lewy-inklusionskroppar. Och detta har då gett upphov till egentligen en helt ny forskningslinje som handlar om så att säga, sjukdomsprocess. För de här cellerna har inte Parkinsons sjukdom. De kommer från så att säga, friska
Cellerna är 15-20 år gamla, men de har utvecklat tecken till Parkinsons sjukdom på ett eller annat sätt. Om det beror på själva proceduren eller att det finns en sjukdomsprocess som så här påverkar dem är inte klart. Men här finns i alla fall väldigt mycket intressant forskning som detta har genererat, som kanske är ett nästa steg i att komma vidare i att själva påverka själva sjukdomsprocessen. Nu finns det många andra faktorer som spelar roll, så det här är en av 5-6 olika tänkbara spår, men det är ett nytt spår i alla fall som har kommit delvis genom de här effekterna utav, eller observationerna på transplanterade patienter. Och Transeuro är ett europeiskt samarbete mellan Tyskland, England och då Sverige. Här finns en hel del olika komponenter i detta, bland annat då en etik och uppföljning, och det har varit olika former av arrangemang kring detta. Det jag bara ska avsluta med här är lite då själva designen av Transeuro, och några av er har kanske sett detta, men det här är ett sätt att komma undan en del av problematiken när det gäller placebo och design av studier. De allra flesta studier har handlat om ganska små grupper, 5-10 patienter, och så har man jämfört dem och följt dem. Och problemet är att en enskild patient kan spela oerhört så att säga, stor roll i utfallet, så att säga. Så färre patienter och någon faller lite ur mönstret av någon anledning, så påverkar det hela, så att säga, studieresultatet. Och det kan då vara slumpen som gör att det är i till exempel en placebogrupp eller ej. Eller som det har varit då i de amerikanska studierna med när man har gjort skärmkontroller, alltså placebooperationer på olika sätt, så har man kompromissat i metoden att implantera cellerna. Och som vi menar i Transeuro-konsortiet här, har det påverkat så att säga, tolkningen och utfallet. Och efter mycket diskussioner så har vi kommit fram till att ett sätt att göra detta på, det är att man har en större grupp som vi kallar observationskohort, eller en observationsgrupp av patienter som uppfyller så att säga, inklusionskriterierna under 60 år och max 10 års sjukdom och så vidare, och inte har dyskinesier och inte vissa symptom på olika sätt. Och den gruppen ska vara ganska stor, och den är 130 patienter. Och där har då vi i Lund och Sverige följt 30 stycken, och sen finns det då i England och Tyskland också patienter. Ur den här observationsgruppen som följs då var sjätte månad, så lottas, randomiseras man till att gå vidare för möjlig transplantation. Och det är det som Jeanette berättade här, att hon har varit i London för PET-kameraundersökningar och magnetkameraundersökningar på olika sätt. Och om detta fortsatt då talar för att man är lämplig som mottagare av nervceller, så sker det en lottning i den gruppen mellan här graft, alltså transplantationsgruppen, och kontrollgruppen. Och hälften kommer då att transplanteras. Och det vi hoppas då kunna visa här är att, låt oss säga att det blir gynnsamma effekter, förbättringar i den röda linjen i kraftgruppen, så är det dels kontrollgruppen, dels mot bakgrund av den mycket större observationsgruppen. Och detta är någonting att öka upp den så att säga, statistiska säkerheten. Och det är också att visa att detta är en behandling som kan vara av värde. Och jag tror själv att detta är någonting som är viktigt för andra typer av den här typen av behandlingar, där det handlar om väldigt få patienter. Alltså genterapi skulle passa egentligen väldigt bra i detta. Och en del andra sådana här innovationsgrupper här. Därför att placebogrupperna, det kan slå i vissa fall väldigt fel. Och framförallt om man då kompromissar i designen av genomförandet av studien. När det sen då gäller andra typer, så är Transeuro syftar till att visa att cellterapi fungerar.
Men det behövs i förlängningen här någon form av ersättning. Och där kan jag säga så att det är väldigt rörigt och när det gäller olika former av stamceller. Det är rörigt för oss. Jag sysslar inte med det dagligen, men jag är med i diskussioner här. Och man kan säga så att det är fortfarande lovande. Det är fullt möjligt att få fram dopaminnervceller. Det går att transplantera dem i djurförsök. Men vi är inte i närheten av att ta det till patienter. I någon riktig preparation nu. Här finns en hel del olika, olika typer av stamceller. Embryonala och de här iPS-cellerna som fick Nobelpris. Eller upptäckten av detta fick Nobelpris förra året. Och det finns väldigt stor potential, men inte riktigt tillämpligt för patientimplantationer nu. Och TransEuro syftar till att visa att cellterapi är möjligt för att det ska sen bli en behandling som kommer att bli nya studier med rimligen någon form av stamcellsprodukt. Och det är säkerheten som avgör. Det är frågan om de här stamcellerna så att säga, är stabila. Och om man får dem till att bli dopaminnervceller, att de växer ut och kompenserar. Men att det inte blir någon form av omogen hjärntumörsutveckling eller något liknande. Det är mycket lovande, men mycket arbete återstår. Och jag tror att vi tar... Och sluta med en så här, möjlig variant här. Inducerade nervceller, direkt inducerade nervceller. Och det är Malin Palmer här i Lund som har visat att det går att omprogrammera celler på plats i hjärnan till att bli nervceller som bildar dopamin. Och det här vänder upp och ner på väldigt många olika begrepp. Och det här kan faktiskt vara så att det tar bort hela stamcellsbehovet. Det är tanken svindlar, men det är oerhört intressant och just nu så jobbas det på för högtryck för detta. Här finns en massa så att säga, praktiska problem. Det innebär i princip en genterapi för att programmera om dem. Och hur ska man göra det för att det ska bli en tillräcklig effekt, eller ska man göra det ex vivo och stoppa in cellerna på olika sätt? Det där pågår. Men man kan säga så, detta är någonting som hela tiden så att säga, flyttar fram mål, eller så att säga, behandlingsmöjligheterna. Var det här hamnar någonstans vågar jag inte sia om. Och där tror jag slutar.